Hon går där. Idag så ska vi åka pulke. Vi är ute på landet. Hej! Gäst från Nånå. Gästland. Ja. Vi ska åka. Fan vad högt. Okej, Hanna ska åka. Hon är pro på det här. Okej, nu ska jag åka ner. Nej! Hjälp! Jag dog! Nu ska Maria åka. Bay Chase! Nu är det varm choklad. Yeah. Gjorde jag i mig. Aj. Gjorde du? Ja, får lov att åka. Nu är det tejpaus. Vi gör mat. Vi gör mat. Här ska vi sitta och äta. Vi har dukat så fint. Och vi har lite musik på här. Jag bara. Det görs mackor. She told me don't worry about it. She told me.